Hur är det? Jo, det känns bra. Det känns bra. Jag får den mycket på. Jo, det känns bra. Vi har frågat de andra. Det är klart att det är tufft att köra i 5 timmar så här. Ja, det är final i årets skott. Du har försökt ta dig hit ett par gånger tidigare. Nu är du här. Absolut. Ja, det känns bra. När du fick den här uppgiften, en rådjurssadel, hur var det spontana känslan då? Alltså, jag blev jätteglad när man fick rådjur, men sen när man fick veta att det skulle vara fatservering så började tankeverkstan med otroliga tankar, bara för svåra tankar, och sen vill jag bara gå ner till något som känns bara gott och enkelt liksom. Ja, men rakt på sak liksom. Det känns ju som att de flesta i finalen idag har tänkt så, att man har lagt då en lite mer, om man får säga, kreativ del på Helleflum, ja, och Kungskrabban, och sen kört lite rakare både presentationsmässigt och smakkombinationsmässigt. Ja. Så hur har du, vad har vi här framför oss nu då? Då har vi kryddsotat rådjur. Sen är det intäckt med rostade hasselnötter, lingonpulver och aska. Bakad rotselleri. Ja. Bakad rotselleri som jag trancherar framför juryn, så du ser att blir nybakat liksom. En litet rotselleriknyte fyllt med rökt tartar som är uppvänd med lite senap och lagerblad och enbär. Krispig friterad ostronskivling och en rotsellerikräm som bara ska milda upp det. Ja, vad har du i den? Ja, det är en knyte som är syltad. Ja, det är syltad rotselleri och sen fylld med en rökt tartar och senap och så. Väldigt häftig smak. Oj, det här gillar jag. Alltså just det här, det var så himla mustigt. Hur man säger. Ja, precis. Jag gillar ju också att man får två olika smaker av rådjur, så du har den härliga hasselnötsbakade rådjuret, sen får in det här rökiga från och syrliga från knytet, va? Det är det. Det är lite som vi sa till Johan Bakkeus också, att väldigt kraftiga smaker, det händer något när man äter det. Ja, absolut. Det är inget mesigt, och det är väldigt bra i en matlagningstävling att man håller sig lite högre. De sitter och äter väldigt mycket. Ostronskivlingen har du friterat, eller? Ja, precis. Jag friterar. Hur gjorde du rotsellerin? Den var ju fantastiskt vacker. Hur ett huvud av rotselleri kan vara så fin? Men bakar rotselleri helt. Fina ekologiska rotselleri. Och sen bara precis innan fatet ska gå så friterar jag dem så de blir helt gyllene och varma liksom. Har du skalat dem innan då? Ja, exakt. Mm. På skalet gör jag även rotsellerisskal som jag har på tallriken som man använder råvaran. Om vi pratar lite om din kungskräva Helleflundra där. Ja. Så känns det som du är lite influerad av Jonathan Kasche där. Är det så? Eller så är det tänkt så att han är influerad av där han jobbar. Ja. Det är ju bara att han jobbar på så. Jonathan var ju lite förrang som man i hans mat. Och du jobbar ju med lite norr i Gary. Ja, men norr är ju också där. Det är alger. Det finns ju överallt liksom. Det är klart man associerar till Asien. Men du har en mild och fin, om man kallar det asiatisk. Den är ju väldigt... Jag är inte en asiatisk. Eller jag är inte... Jag jobbar inte så mycket med asiatisk smak, så jag vill ju ändå få in tonerna, för det är så mycket smaker i deras råvaror liksom. Det vi tyckte om väldigt mycket med den här rätten, det var ju då krabban, aparkrabban. Ja, precis. Som du har vänt och stekt, eller du har bara gratinerat den. Vi gratinerat den i en sojagrund liksom, med ingefära, citron, vitlök, smör. För den är så smart, för den behövs verkligen här, så när man... Precis. Tar den dit och äter samtidigt, det är ju hela tanken liksom, får man det ska blandas kraften med såsen också. Och sen det rivna uppe på som smälter bort lite fint. Men bara en snabb. Daniel Myllan ska nu lämna sitt kök och han är färdig med sin andra rätt, så vi får igen en applåd här emellan. En applåd, Daniel Myllan, färdig med rådjuret. Kan han inte påverka så mycket mer? Nej, men det är spännande att man får då den här balansen. Krabban som kanske egentligen är lite kraftigare än Helleflundran, men du ändå lyckats balansera det med att du höjer smakerna. Helleflundran får vara med och lira lite där, ja, men den... Det är rivet du har gjort med. Visst var det mandel i det? Ja, persilja, mandel, krabba, persilja, lite soja, ungefär. Men bara mycket smaker så fisken bärs upp. Liksom. Den är ju en du ganska mild riktigt, riktigt gott också, tycker jag. Känns det som dagen blev som du hade hoppats? Ja, det kändes bra. Det kändes harmoniskt och det rullar på. Man har haft många träningar som man är mer stressad. Nu känner man ju så här att folk har bara intalat mig
i flera månader att bara ta det lugnt. Och då, ja, man måste ju lyssna och bara försöka andas. Det är jobbigt att ligga hemma på soffan med två kompisar och träna på krogen. Liksom. Något som är väldigt unikt är också att ni är tre från Lilla Ego som är med och tävlar idag. Känner du någon press på, har det varit någon press på jobbet, Daniel, eller har ni liksom... Alltså, det är ju klart det är press. Nu är det ju bara en som kan vinna. Det var ju skillnad när det var semifinal. Då stötte man ju varandra otroligt och gav varandra feedback. Nu är det ju klart att man pushar varandra till att liksom, ja, men komma dit alla vill. Liksom. Så... Det är klart, pressen är stor, men man måste vara mjuk. Ja, det ska bli väldigt spännande att se om ni tar pallen. Det är en möjlighet. Jimmy, jättebra jobbat. Fantastiskt mat i vanlig ordning. Tack så mycket. Vi ses senare. Underbart. Tack så mycket. Stor applåd för Jimmy. Grymt jobbat.